Det är dag 3 av att fixa mitt rum. Och dock är det dag 2 som jag spelar in. Men första dagen så tapetserar vi bara väggen. Men dag 1 så tapetserar vi hela den här väggen. Och väggen här. Dag 2 som jag då spelade in igår. Jag vet och inte om den här delen som jag spelar in nu kommer komma in i min första liksom room makeover, måste säga. Eller om det kommer komma in, alltså detta är en ny video. Kanske att det blir en ny video faktiskt, med tanke på att jag liksom pratade ganska mycket och liksom beskrev mycket hur liksom, vad jag skulle göra allt sånt där i mitt rum. Men ja, vi får se. Igår i alla fall så satte jag då in dessa, så jag liksom satte in dem där, tog ut min gamla byrå, satte in dem. Samt att jag även fixade och liksom massa här, organiserade massa i min garderob och sådär. Och nu idag, alltså jag måste verkligen byta, alltså jag ska visa min outfit, eller alltså herregud, det här är min outfit just nu. Och jag tog på mig kläder så jag verkligen inte är rädd om överhuvudtaget, bara för att klippa till pappa där ute. Och då skulle jag liksom bära en massa, det, om en massa typ plåtgrejer som var så här, alltså gjorde så ont i henne. Och jag satte på mig så här fake naglar. De här naglarna, de här klorna, satte jag på mig typ igår klockan, eller faktiskt idag då, klockan 1 mitt på natten. Satte jag på mig dem och jag visste inte att jag skulle hjälpa till pappa i trädgården. Så jag fick bära liksom de här grejerna som typ högg in i min hand med dessa naglar. Så det var lite kaosigt och det var en massa så här, som plankor och sånt. Så att, därför så kom jag en massa alltså, kläder som var helt, så jag är helt orädd om. Men jag ska definitivt ta byta om nu. För vi ska ta och jag och mamma ska ta och åka iväg till Ica, eller Ikea menar jag. För vi ska nämligen ta och köpa lite saker. Snart. Och det jag ska köpa är helt enkelt först en Alex Five Drawer. För jag ska nämligen fixa här i hörnet. Alltså här. Så kommer jag att ta den Alex Five Drawer som jag vet att det är så kaosigt här. Så att, sorry för det. Men jag har liksom inga möbler så jag måste ställa det någonstans. Jag ska köpa en till Alex Five Drawer. Så vi sätter en Alex Five Drawer där. Och en annan här. Så vi ska ta liksom en utav den. Alltså den jag har ska vi använda då. En fiber där, en fiber där. Sätta, ska köpa en typ en plank eller en brä, liksom en vad säger man? En ja men brä, liksom planka, brä, jag vet inte vad man säger, över. Så liksom det kommer helt enkelt bli mitt skrivbord. Och jag tror att liksom det är själva planen idag. Dock så kommer jag även ta och fixa ett till lager, för jag vet inte om man ser det i kameran. Men det är liksom typ här ser man lite rosa blommor igenom. Här ser man också två stycken rosa blommor. Jag vet dock inte om man ser det på kameran eller inte. Men jag ser i alla fall igenom att liksom man ser den gamla tapeten som jag haft under. Typ här en blomma, här. Alltså det är liksom lite rosa och blå underton. Här ska vi inte måla ett lager, eller liksom tapetsera ett till lager. Men hela den här väggen och även in, ska se här, även in ända hit då. Så det ska vi ta och fixa. Eller min pappa ska fixa det. Jag tror kanske jag gör det under tiden vi är borta. Jag får lite se. Med tanke på att det är han som tapeterar då. Så jag och man ska dra iväg, köpa det. Kanske kolla på en lampa. Vi ska även ta och byta ut den här lampan. Inte ha den längre. Men det är liksom inte det viktigaste just nu. Så det ska vi ta och fixa. Vi ska ta och mäta här först. Vi måste hitta liksom bräda som är i liksom perfekta längden liksom. Och vi måste också tänka på att det finns ju eluttag och sånt här. Och vi vill gärna typ att den ska sluta bordet kanske här någonstans, så inte hela vägen här, för tanke på att den är liksom eluttaget där är ju vägen. Så det ska vi ta och kolla och sådär, och kanske vi kollar liksom lite på typ tavlor och sånt. Tror dock inte vi gör det på Ikea, utan jag tror vi gör det på Ullared sen när vi ska åka dit, för vi ska åka dit på, idag är söndag och vi ska åka dit på onsdag, så jag tror vi fixar det då istället. Men jag är supertaggad, så vi ska följa med till Ikea och så ska vi kolla massa saker och förhoppningsvis få till skrivbordet idag så vi kan sätta in det. Och jag hoppas också att pappa fixar listorna längst ner på den här väggen som liksom inte ska tapeteras igen. Jag hoppas det. Vi får lite se. Men jag ska ta och byta min outfit, för det här kan jag definitivt, alltså kolla dessa byxorna, alltså jag kan inte, alltså jag klarar inte. jag klarar inte av det. Så att vi ska ta och fixa det. Och jag ska byta om. Jag har redan fixat mig, jag ska få lite öringar och sånt. Och så ska vi ta och dra helt enkelt. Jag ska dock ta och mäta först också, så det är liksom priet just nu. Just det, jag kom på en sak innan jag byter om och ska mäta sådär. Så vill jag ta och säga en sak som ändå är så viktig, vad ska jag säga. Som jag och mamma tänkte lite om, vad vi tänkte. Så vi ska göra istället då. Det är att min plan var ju att jag har liksom här i min garderob då, liksom så här. Och sen så kaosigt rum, I know. Och sen satte jag in dessa nu igår då, två stycken Alex 9 Doors. Men nu har jag den här platsen, jag vet att jag bara skjuflat in massa grejer här liksom. Men det är grejer som jag inte liksom har någon förvaring för just nu. Men jag ska fixa förvaring så att det är chill.
Men och massa inredningsgrejer som man ska använda. Så att ja, det kommer bli bra sen. Men min plan var ju att jag skulle liksom ha två stycken sån här liksom stålgrejer. Så jag kunde hänga mina tröjor, en här liksom, och en här, så jag kunde hänga massa tröjor och sånt här. Men med tanke på att Alex Nindersna inte är liksom lika höga som själva den här, så kommer det liksom bli ett så liksom tätt inpå. Jag känner att det liksom blir bara mycket grejer liksom. Så därför så tänker jag att jag kommer sätta upp en sån liksom stång här. En sån. Och sen här inne, som jag har för mina klänningar och tröjor och hoodies och sånt, alltså koftor och sånt, har jag haft tidigare här. Här inne kommer jag ta sätta upp, nu som ni ser så liksom har vi använt dem innan här. Ska vi sätta upp en här och en längre ner. Så här kommer jag helt enkelt ha liksom mina tröjor och t-shirts. Sen kommer jag lägga ner alla mina så här sweatshirts och liksom, vet, alla mina hoodies och sånt. De kommer jag ta och lägga ner i lådor. Alltså liksom i, ja men vet, sån här. Sån här lådor, både sån här lådor och såna lådor. För att planen är kanske, vi får lite se. Men jag kanske kommer ta bort själva den, alltså hela den här stången. Och sätta massa sån här lådor. Alltså jag är likadant som jag har här. Fast på den här sidan. Så jag kommer ha en med förvaring. Och så kommer jag kunna hänga alla dessa tröjor som jag har här. Kommer jag kunna hänga alla dem både här. Men också kommer jag ha en med förvaring här. Liksom, så kommer jag kunna hänga ännu mer tröjor där. Och sen så kommer jag kunna hänga mina klänningar. Som jag har haft tidigare här. Och mina koftor. Kommer jag kunna hänga mina koftor och klänningar här. Och så kommer jag kunna hänga kjolar och sånt som jag har där då. Och mina liksom sweatshirts och hoodies och sånt. Kommer jag lägga ner i sån här lådor. Här. Jag hoppas i alla fall att det blir en bra plan. Det känns väldigt bra faktiskt. Med tanke på att alltså, jag behöver liksom inte mer utrymme än alltså, detta. För så här mycket klänningar och koftor har inte jag. Så det är liksom att det tar upp mer plats än detta. Så jag känner att det blir perfekt space för det. Och så kommer jag liksom kunna få ner alla mina hoodies och allt sånt i liksom, lådor. Med tanke på att jag kommer inte behöva använda det lika mycket nu på sommaren. Vilket är väldigt skönt. Och så kommer jag kunna få ännu mer plats för mina tröjor. Med tanke på att alltså jag har så mycket tröjor, det är inte alla mina tröjor. Men liksom, jag kan liksom inte ens kolla med tanke på att det är så himla mycket. Och jag har försökt rensa så många gånger. Alltså jag har rensat min garderob typ hela tiden. Men alltså jag har bara tröjor som jag verkligen älskar och verkligen använder. Och detta är inte alla mina tröjor. Ni som såg min förra video så såg ni att jag la liksom till, här är ännu mer tröjor, här är mer tröjor, här är mer tröjor, här är ännu mer tröjor. Jag har massvis med tröjor här också som ligger där. Så att det är liksom bara... kaos. Jag kan liksom inte få bort någon för alla i liksom såhär älsklingströjor, sådana som jag, tröjor som jag verkligen älskar. Så att jag tror att det blir superbra när vi ska fixa detta sen. Jag hoppas verkligen på det. Så yes, vi ska i alla fall ta och mäta hela här. Alltså det är så bra väder idag, så alltså jag måste bara ta se det. Men vi ska mäta det, jag ska byta om. Och sen drar vi, vet ni. Och ni ska följa med såklart. Just nu så är jag utanför IKEA och som ni ser så är alltså IKEA här och vi ska precis ta och gå in. Dock innan vi tar och går in så ska vi bara ta och äta, alltså vi ska ta och äta lite först för att jag är superhungrig. Och sen ska vi ta och börja kolla både på Hutch och på, ja men liksom, typ en skiva liksom att ha på bordet. Kanske lite andra inredningsgrejer men det är liksom själva planen. Vi har så här mätt ut alla grejer som vi ska ha såna där och skrivit upp så att det här blir nog riktigt bra. Så följ med in. Wow, sicken lyx alltså. Så nu är jag helt enkelt inne på IKEA och jag har liksom... vi har ätit lite och nu är det dags att börja kolla massa grejer. Och jag hittade faktiskt en soffa som jag tyckte var så. För vi kollar nämligen lite så här bland sofforna. Och alltså jag vill ha typ en grå färg men jag känner att den här är alldeles för klumpig liksom. Men vi hittade den här som jag verkligen tycker om. Liksom liten, snygg, elegant stil. Jag älskar att det var så här smalt liksom här. Lite söt, man sitter väldigt bekvämt i den. Och den ser så då ut så här för er som tycker också att den var väldigt snygg. Så den tycker jag, och jag gillar att liksom, jag ska ju ha liksom ljusgrått i mitt rum. Och jag ska ju ha ljusgrått i mitt rum. Jag har ju liksom ljusgrått tapeten där. Kanske, jag vet inte om jag ska ha ljusgrått liksom gardiner eller inte. Men jag tänker att det blir snyggt att ha liksom mörkgrått också. Så att inte allting liksom blir ljusgrått liksom ljusande. Utan liksom bryta av mig lite med liksom man har lite mörkare också. Annars tyckte jag också att den här var snygg. Men jag tänker att liksom den kommer ju dröja, alltså den kommer liksom gå ut alldeles. För annars tyckte jag liksom att den här var ändå rätt så snygg. För första kostade den nästan 5000 kronor, vilket är helt galet. Men liksom, den är också alldeles för djup så här. Så den kommer gå ut alldeles för långt i rummet. Så jag känner att den blir nog ett liksom, nej nej. Och den här tyckte jag verkligen var jättefin, söt. Och jag tänker att det blir liksom snyggt med ett litet bord här framme. Och jag tänker att typ, det är typ ett sånt här bord som jag vill ha fast typ i guld. Till typ soffbord, inte soffbord men till
sängbord, tänker jag. För liksom det är rätt så snyggt. Och jag tänker att just, alltså jag vill ändå ha en rätt så liten soffa. Och just den här var liksom rätt så liten, elegant, snygg. Och liksom så här lite mörkare igår, vilket kommer vara så snyggt till en ljusgrå, tror jag. Jag hoppas i alla fall det. Så att, ja, jag får liksom pray för att det blir snyggt. Dock så tror jag inte vi kommer ta liksom köpa det nu, utan jag tror vi kommer vänta lite med det. Men vi har i alla fall den nu på åtanke liksom. Nu är vi nere i lagret och vi ska ta och hämta våra grejer. Alltså det var så störigt, vi hittade liksom en skiva. Perfekt, tänkte vi så här, oh my god, just det finns. Fanns det 100 cm, 120, 140, 200. Nej, jag tror det fanns 160, men vi ska ha 180, så jag bara måste driva med mig. Men, jag har hittat min matta som jag har i mitt rum sen. Jag tänker att så här, den här mattan, den där, med bilarna där, bilvägen. Den kommer liksom ge the final touch. Det kommer verkligen ge the final touch i mitt rum, känner jag. Men vi måste ta alla grejer nu. Och vi valde att vi kommer ta den som är 200 cm. Bara för så här, då kan vi kapa liksom den lite grann. För det är bättre att den är liksom lite för lång. Och vi kan kapa den än att den är för kort. Liksom. Det kommer lite störigt sen. Så det är liksom, vi kommer ändå liksom ha bordet längst emot väggen. Så det kommer inte synas sen ändå. Så att... Både vi tankar att göra om köket. Nu ska vi helt enkelt ta och hämta alla grejer och som ni ser så är det alltså det är så mycket grejer. Men vi har helt enkelt hittat, det är ju som den här då som jag ska ha. Så liksom jag kommer ha två stycken sådana och sen kommer jag liksom lägga en skiva på. Och jag tror att det är den som är här. Sen ska vi helt enkelt se till att få. Och den var vit, va? Yes. Toppen. Då har vi allting som vi ska ha. För övrigt så är det alltså då den här som är lagkapten och som är 200 cm. Det är alltså den vi har. Och det här finns på hylla 18 och fack 23. För er som undrar. Eller på det här stället i alla fall. Men det är den som vi helt enkelt har. I vit också då. Såklart. Men nu har faktiskt vi tagit allt. Alltså jag älskar att gå runt med en tom korg. Vi tog den här först. Och sen så liksom kom vi på så att jag bara oj, där finns ju sådana som inte är just med sådana grejer runt. Så då tog vi den istället. Men nu har vi tagit allting som vi ska ha, vilket är så glad över. Så vi ska packa in lite i bilen, betala först, packa in i bilen och sen dra hem och packa upp. Jag hoppas att pappa ändå har kommit långt ändå med tabletteringen och sånt. Nu har jag helt enkelt kommit ut ur Ikea och vi håller på att packa in nu i bilen. Och jag ska ta och visa er. Det här. This is some risky business. Alltså för riktigt, alltså förstår inte. Den här kanten var så jobbig. Alltså liksom bara få in hela den här. Alltså ni förstår inte den här. Liksom, vi fick för första fälla sätet. Sen fick, ska vi säga stolen. Så här har vi fällt stolen. Såklart kommer inte jag ta sitta här nu by the way. Men alltså det är helt sjukt. Och den får precis plats. Alltså liksom så här, det är liksom gräns. För vi har dragit fram den så långt som går här. Vi har liksom skruvat den liksom så långt som det går typ hit. Alltså det är sjukt. Men vi fick plats med det. Så jag är extremt glad. Och vi ska bara ta in. Jag har tagit in alla. Båda de drickarna som vi använder den korgen ändå. Yay. Och sen så får vi också in den här. Så att nu ska vi bara ta åka hem. Och säga hej då till Ikea. Vi kommer säkert komma hit snart ändå med tanke på att liksom vi kommer säkert komma hit snart ändå igen liksom, för att vi måste inreda mer. Vi ska säkert kolla på den här soffan snart igen. Sorry för att det låter. Jag hoppas verkligen att ni kan höra mig lite grann i alla fall. Men liksom, det är en stor bilväg här utanför. Så att om det låter för dåligt så ber jag verkligen ursäkt. Men vi ska ta hem nu och fixa det. Jag hoppas verkligen att pappa har kommit så långt som möjligt ändå med tapeterna. Så att vi kan börja sätta upp detta, bygga upp dem och faktiskt få ett skrivbord idag. Alltså det är jag extremt taggad på. Så att vi
tar och drar hem direkt. Nu är jag tillbaka hemma och i mitt rum igen. Alltså, det var så varmt förut i mitt rum. Med tanke på att, jag vet inte, det var alltså, det var så varmt ute. Alltså, jag liksom kunde sitta i den här tröjan och sola. Jag gjorde det innan vi åkte till Ikea. För jag bara, alltså det är så varmt och bara så härligt. Jag bara kände såhär, jag måste ut. Och alltså det var så nice. Och när jag var ute och liksom låg och solade. Så låg på solstolen och liksom bara hade använt nice time och good times, you know. Då löp min första TikTok. Jag ska ta och visa. Jag har nämligen då börjat med TikTok. Vilket är så kul. Jag pratade om det förut. Jag är lite osäker. Alltså... kanske att jag gjorde det. Jag kommer inte exakt ihåg. Och sen vet jag inte vilket jag tar med. Men här har vi då alltså bra att det är bra fokus och att det speglar sig väldigt fint. Så här har vi alltså då mitt konto just nu när jag spelar in det i alla fall. Jag har alltså då upp 60 videos. Jag, alla de här videosen dock har ju alltså liksom spelat in sen tidigare. Så jag liksom bara upp dem bara för att så här, om man liksom kommer igång lite och har liksom lite grejer på kontot. Men det kommer bli så roligt och detta är liksom en liten grej som vi kommer göra nu för att liksom fira 5000 då. Vi är ju lite mer än 5000 just när jag spelar inte. Vilket är så sjukt och jag är verkligen så tacksam. Och så tacksam verkligen. Och jag kommer ju både fira liksom 5000 med att jag börjar med TikTok, vilket jag redan gjort nu. Samt att vi även kommer ha en stor giveaway, så den kommer komma upp relativt snart. Kanske den kommer inte upp, jag vet inte. Jag tror den borde ha kommit upp när ni ser den här videon. Så kan jag ta länka den i beskrivningen. Ifall ni är liksom intresserade av att checka in den giveaway. För att ni vill inte missa mina giveaways. Alltså, I promise you. Och på min TikTok i alla fall så kommer jag då liksom lägga upp. Både sminktutorials. Jag har lagt upp 6 stycken sminktutorials. Det är liksom det som är uppe just nu på min kanal. Eller på min TikTok i flödet. Sen kommer jag också lägga upp danser. Jag kommer lägga upp typ memes. Lite roliga liksom videos. Typ outfits-grejer, lite när typ jag shoppar och så här, lite tips och sånt. Vad som att ska kolla in i olika butiker och sånt, tänker jag. Lite allmänt roliga grejer. Så ni måste verkligen gå in och följa mig. Jag heter funny.superstar på TikTok. Och alltså det är så sjukt. Nu har jag 3 sociala medier. Både YouTube, Instagram och TikTok. Vilket är så kul. Så ni måste verkligen gå in och följa mig på TikTok. För ni vill inte missa de videorna som kanske är upp med. Men också som ska komma upp. Så det kan bli superroligt. Och har ni liksom någon... grej som fast, ah fan du måste liksom göra det här grejen med TikTok eller typ så här. Alltså liksom om du ser någon video som du bara såhär, ah fan du måste testa detta eller liksom göra detta. Tagga mig i så fall i den videon. Eller liksom skriv till mig på TikTok liksom i kommentarsfältet eller såhär. Så jag är jättegärna det. Så att det är bara in och kommentera fullt. Eller skriv här om du vill. Men ni kan jättegärna tagga mig i så fall i andras TikTok. Så att jag kan se det och så att jag kan också göra det. Det låter som en bra plan tycker jag. Men nu har jag i alla fall kommit hem och som ni ser så har vi inte, tapeten är inte fixad utan det kommer att ske imorgon istället. I alla fall planen. Så att, som sagt, den här väggen kommer inte att göras igen utan det är liksom bara då, eller bara, så liksom den stora väggen här som kommer att göras. Detta ska ju målas över med vitt, alltså alla dessa bokstäver här. Men det är liksom inte prio 1 och jag känner så att alltså vi kommer inte hinna med det innan, för nu är det ju påsklov, det följer inte. Vi kommer inte hinna göra det innan jag börjar skolan, så jag känner så att jag har klart hela mitt rum och sen tar vi liksom det till sist liksom. Jag tänker att det är liksom inte det viktigaste känner jag. Utan nu har jag fixat bordet och jag kommer att imorgon så kommer jag helt enkelt ta och både möblera ihop så att liksom jag kan ställa ner den här, lägga skivan på. Dock så vet jag faktiskt inte riktigt vad jag ska ta och göra för att liksom den, jag har ju både den här, som liksom gör så att liksom, det går ut lite, alltså man har rakt här så liksom det tar ju lite där. Samt att jag har ett uttag här. Och jag tror jag har 200 cm alltså här. Så att den skivan som jag köpte som då är 200 cm, den kommer att få plats hela vägen här. Men grejen är att jag tänker så att, jag vet inte om det blir så snyggt att liksom ha det skivan och sen liksom en bit... så sticker ut över själva hutchen, om jag menar. Att liksom ha hutchen och sen sticker liksom bita skivan ut över. Utan jag kanske vill ha liksom helt rakt. Men jag vet dock inte om jag vill ha den inte. Men dock så är det så nice. Nu kommer jag både ha mitt bord. Alltså få mycket mer djup på mitt bord. Vi kommer hjälpa och underlätta så mycket. Och också liksom större liksom bord och skrivbord och sådär. Vilket kommer vara så skönt. För det är liksom det bordet som jag har just nu. Som är extremt kaosigt. Alltså då detta. Det är ju liksom verkligen så här. Det är som det är typ i princip ett sminkbord. Så att därför så liksom blir det så här. Ja, alltså det blir väldigt jobbigt för man liksom inte ha boken och datorn på samma
alltså på längden så här. Så det är liksom det är jätteopraktiskt faktiskt. Snyggt men opraktiskt. Så den ligger faktiskt ute för försäljning. Den även den hutchen som jag rensade ut förra, den ligger också för försäljning. Och min tv-bänk ligger också på försäljning. Så att alla de grejerna är ute och ska säljas helt enkelt. Det är säkert redan sålda när ni ser detta. Men så allt det ska säljas helt enkelt. Så att liksom inte ska slänga någonting, utan det är som jag tar väl hand om mina grejer och ingenting är liksom skadat eller någonting. Så att det är mycket bra. Men så imorgon i alla fall är planen då att bygga ihop den, få ihop både få ihop min hutch, försöka testa skivan, men så ska vi också ta tapetsera hela den här väggen, ska tapetseras imorgon, vilket kommer bli så nice. Men hur som helst kommer jag helt enkelt att fortsätta att fixa mitt rum imorgon, och jag har massa saker planerat och liksom vi har redan liksom, jag och mamma har liksom skrivit upp en lista på de grejer som vi behöver på, sen på Ullared när vi åker dit. Om det är söndag nu, söndag kväll, klockan är alltså typ 10:30 tror jag, vi kollar precis klart Robinson. Så jag har liksom inte vloggat på, eller liksom filmat sen det var på IKEA liksom. Men som sagt så är det ju söndag nu och vi ska åka på onsdag, och vi har liksom skrivit upp allting. Vi ska kolla liksom på lampor, liksom vi ska ändra den lampan, vi ska byta den lampan till en annan lampa. Och vi tänker liksom typ, jag tänker typ guld, så stor guldgrej. Vi ska även kolla på typ lite korgar och sånt. Alltså liksom, jag vill ju ha ett typ korgbord, alltså det är korg och så är det liksom skiva över. Det tänker jag liksom att jag ska ha som typ soffbord. Den soffan dock som jag såg på IKEA var ju superfin. Alltså den, jag tror på riktigt att det blir den. För det var både bra pris, kostade typ 1 000 tror jag. Och det var söt, snygg, tror jag passa perfekt in. Jag tyckte det var liksom bra längd. Alltså både liksom längd på sidan, men också liksom, alltså på själva bredden på soffan. För att annars liksom man har liksom en för bred soffa så liksom sticker ut för mycket i rummet. Och då tar upp alldeles mycket plats. Vilket gör så att det blir mycket mindre golvyta. Och gör så att min, liksom rummet ser mycket mindre ut. Utan jag vet, liksom, med tanke på att jag har liksom ett alltså väldigt stort rum, så vill jag liksom jättegärna kunna ta och liksom, alltså utnyttja allt det liksom, och kunna så att inte liksom rummet blir för mindre ut. Men jag tror att liksom en soffa, jag tror inte dock att köra på bäddsoffa, för jag känner att det kommer nog liksom ta för stor plats, man ska säga. Så det blir jättebra. Och sen så tror jag, så pratar de om att gardinerna, eller liksom de som ska ha här uppe, draperiet, nog inte ska vara grått faktiskt, utan blir en annan färg. Men vi får se. Så vi hörs helt enkelt imorgon igen. Och ja, jag är bara så taggad att allting ska hända i mitt rum. Så att vi fortsätter med vloggen imorgon istället. Puss!